Här ser du att en kontakt har en bild. Du har bara en, en standardikon men den kan vi byta. Jag klickar på mappen, väljer en bild, laddar upp och därefter sparar jag. Efter en stund kommer bilden att börja synas här. Under kugghjulet hittar vi mera inställningar. Så vi går till alternativ. Under alternativ och konto hittar du lite information ditt konto. Du kan ange ett autosvarmeddelande, det vill säga om du inte tänker svara på mejlen under sommaren eller julen eller du är en längre tid borta, så äh, skapar du ett autosvarmeddelande här. Du kan också vidarebefordra din e-post till någon annan adress. Under ordna e-post kan du skapa olika mappar så att eh, till exempel meddelanden från vissa personer, till exempel i en arbetsgrupp, kommer att automatiskt hamna färdigt sorterade i en specifik mapp. Då ska du alltså skapa en mapp och skapa en regel så att detta börjar ske. Du kan vara del av en distributionsgrupp som till exempel en klass eller en skola eller en arbetsgrupp. Du kan också skapa en sån själv. Gruppostlådor finns enbart i de fall där äh, någon har skapat en webbplats eller en sidhelhet och att det finns en postlåda i anslutning till just den. Under inställningar hittar du signaturen och klickar du här så kommer då dina kontaktuppgifter att synas nederst under alla meddelanden. Under kalender så bestämmer du arbetsdagar, arbetstider och under nationella inställningar kan du ändra på språkvalen. Du kan ansluta mobila enheter till e-posten om du vill. Du kan blockera vissa medlemmar att skicka e-post till dig. Under appar hittar du funktioner som systemets administratör har lagt till förfogande.